Så, god morgon, god morgon. Klockan är 7 och vi är på rull igen. Vi är på väg till Karlovac i Kroatien. Beräknad ankomsttid är 1 och vi har 47 mil kvar, så vi tror väl att vi kommer väl fram i 2-3 någonting. Beroende på hur det ser ut vid gränsen, om vi får stå jättemycket kö, det kan det också bli. Men vi får se. Idag får ju lastbilarna köra igen. Lite dumt. Vi får köra på natten. Ja. Vi kommer ju åka genom Slovenien idag för att ta oss ner till Kroatien, och i Slovenien där behöver man ha en digital vignett. Så då kan man gå ut på deras hemsida. Det är viktigt att gå in på rätt hemsida. Jag kan lägga en länk här i beskrivningen så att ni har hamnat rätt. För det finns många bedrägerisidor. Men då får man välja här. Så då har vi under 3,512 och det minsta man kan välja är 7 dagar, och då kostar det 16 euro för att få köra på deras motorvägar. Väljer man att köra på deras mindre vägar, då behöver man inte ha den här vignetten. Och det är samma sak här i Österrike. Hade vi valt att köra småvägar, då hade vi inte heller behövt ha vignetten som vi köpte igår. I Österrike är det en hel del tunnlar som åker igenom, så det är så berget. Då slipper man åka de här serpentinvägarna upp för att ta sig ner sen. Så jag har stannat och tankat här och tagit en liten macka. Men det är så magiskt fint här i Österrike. Alltså. Det är ju sjuka vyer. Så. Fram till att vi ska betala för att få åka igenom en tunnel. Den är rätt för lång här för mig. Det är massor av tunnlar här i Österrike, för att det är så berget. Så har de inte kunnat byggt runt omkring. Men jag vet inte vad den här kostar. Det märker vi snart. Annars kan vi ta med kontant. Ja. Nej, det är samma pris. Ja. Killen två tunnlar. Killen framför verkar ha en vattentank som sitter på taket, så att den värms av solen, så säkert kan de använda den då att duscha när de kommer fram. Vi köpte en kombobiljett som kostade 17 euro. Och då fick vi en sån här. Så då kommer vi säkert bara kunna vid nästa stopp köra i det andra körfältet, så det blir automatiskt. Ligger mellan bergen i ett typ som vi inte har.
Kronstang. Då kommer vi fram till nästa betalstation där vi har floden här. Sen hur det funkar vet vi inte riktigt. Men det borde ju vara att följa den pilen som finns i vägbanan. Började inte göra någonting. De hade ju skrivit vårt regnummer, så säkert så har de scannat och lagt in det i något system kanske, så att det bara var att köra förbi. Det var ju smidigt. En rika färg på den Audin, så ska man ha. Nej. Missade jag den? Ja, kanske. Vi kom precis till Slovenien. Ja, precis. Men jag kan ringa dig sen när vi har passerat. Ja, kan du? Bra. Tja. Visste inte att det skulle komma så fort. I Slovenien. Kostar diesel här 1,84. Och i Österrike hittade vi ett ställe 1,69 tror jag det var. Men dit kunde vi inte åka in och tanka. Och enligt Pelle och Åsa som redan är nere i Kroatien så är det ännu billigare i Kroatien. Så får vi se vad det är för pris. Det är väl den att jag ska ha. Ja, det tar ju stund. Ville GPSen att vi skulle ta någon lite mindre väg. Så vi fick vända lite och köra. Vi ska ju på A1 till Maribor. Jag vet inte riktigt varför de ville knappra oss fel. Men nu är vi på väg och ska förhoppningsvis ut på A1. Så vi ska rakt fram genom rondellen. Så vi skulle ju aldrig ha kört av. Nej, jag ville bara släppa förbi alla lastbilar så att jag har några att köra om igen. För det är så roligt att köra om lastbilar. Jag fattar.
Ja. Så, då var vi på rull på motorvägen i Slovenien igen. Jag ville lura in oss på lite småvägar, jag vet inte riktigt varför. Den stod att det skulle ta 20 minuter extra, men det kändes som att vi håller oss nog till motorvägen så länge. Det inte är totalstopp någonstans. Men det var att vi skulle spara typ 10 minuter, så då kändes det lite onödigt. Och tyvärr så missade jag nog Slovenien-skylten där. Jag satt och snackade med farsan. Men jag hoppas att jag kanske fick med det lite i alla fall. Hoppas på en bättre Kroatien-skylt kanske här, lite längre fram. Ja, men det ser ut. Borde vi komma till den kroatiska gränsen, tror jag. Ja, det här är ju ute från Slovenien. Ja. Sen ser det ut mellanland där. Ja, men precis. Och sen så kommer vi ingenmansland. Ja. Minor och grejer. Det känns som man kommer hem nästan. Är det så? Ja. Lövlig. Och ingen kö. Fri passage. Första åren vi var nere i Kroatien med husvagnen, då var ju inte de i EU, så då var det ju jätteköer och det stod militärer överallt och kollade in så att man inte tog med sig någonting som man inte fick. Och förra året när vi åkte hem, då var ju inte Kroatien med i Schengen, så då var det ju milslånga köer med för lastbilarna också, för där skulle ju de kolla igenom vad de skulle frakta in och ut och så vidare. Så det är skönt att de är med nu så att det inte blir så många köer. Det är bra. Ja. Då har vi kommit till den första sån här betalstationen i Kroatien, för nu kommer vi åka på en motorväg. Så då kommer vi få åka fram hit och ta en biljett, och sen när man åker av motorvägen, beroende på vart man åker av, så betalar man för hur långt man åkt på motorvägen då. Som kan skapa milslånga köer. Det här är helt galet. Idiotiskt. Ja, då är det bättre med vignett i alla fall, så som i Slovenien och Österrike. Där står priserna. Så ska man ha en biljett du har där uppe. Eller där uppe. Eller där nere. Så sparar man den där
Bledin tills man kommer åker av mot Dovrek. Ett till användningsområde för den här lilla biljetten så man inte tappar bort den. Bensinmacken här i Kroatien. Det var på den kösten. Oj, 1,41. Det är ju typ 17 kronor. Måste det vara. Fjärt. Billigt. Så, då kommer vi fram till en sån här betalstation. Får vi se hur mycket pengar vi behöver betala för den här resan. Och då kör vi med cash. Sitter en gubbe dit. Hello. 10 euro. Thank you. 10 euro gick det på. Och då har vi åkt i typ en... Hur långt än? 40 minuter 50? Ja. På motorväg. Så var det ju typ ingen folk alls, vi fick ju åka raka vägen, men är det mycket folk ute, då är det ju köd, liksom. Då kan det ju ta flera timmar. Även när vi åkte förra året ner mot Frankrike, då var det ju milslånga köer uppåt, men vi hade ju jättetur att vi kunde bara smita förbi, så det var ju fantastiskt. GPSen sa åt oss att vi skulle ta en annan väg för det var kö ute på motorvägen förbi Zagreb. Så nu får vi se var vi hamnar. Och här också 1,41 kostar diesel. Det är sjukt billigt. Galet. Fick vi ju ta en annan liten väg, annars hade vi kommit där. Dalstation ifrån motorvägen. Men vi fick, eftersom det var lite kö där så ville de att vi skulle ta ner lite mindre väg. Så då gjorde vi det. Sparade 20 minuter. Sparade 20 minuter, precis. Och nu ska vi till Spar och handla. Polish. Och här har vi varit förut en gång. Ja. För något år sedan. Men då kom vi från motorvägen. Och svängde av. Och sen ska vi hitta någonstans där vi kan... Där vi kan sova i natt. Får vi se vart det blir. Så, då har vi kommit fram till Kroatien och hittat en campplats och mött upp våra kompisar. Det är Pelle och Åsa. Kompisar från skoteråkningen. Och så har vi lastat upp med pizzabordet, köket. Så får vi se hur länge vi stannar här sen. Det har vi inte bestämt oss. Vi ska kolla, det verkar finnas någon pool här uppe. Och så får vi se vad vi hittar på imorgon.
Så, nu håller jag ju på att klippa ihop lite filmer här. Och nu märker jag när vi kommer till första campingen i Kroatien så blir det en väldigt lång film. Så jag kommer nu göra ett hopklipp på, eller dela på dem, så att det blir två delar. Det blir del ett nu som avslutas och sen kommer del två därefter, men på samma dag.